En av de bästa böcker som jag känner till om det profetiska är denna. Den heter Surprised by the Voice of God och är skriven av en amerikan som ju alla är, som heter Jack Deer. Och den är riktigt, riktigt bra alltså, och den innehåller väldigt många Jesushistorier om när Gud faktiskt talar. Han inleder med att berätta om hur han som professor i Gamla Testamentet på ett tråkigt seminarium har en student som heter Robert. Och en gång när Jack sitter på sitt kontor och filosoferar över Gamla Testamentet så kommer Robert in och frågar om man kan störa lite grann, och så börjar han förklara att ja, vi har ett PM som vi ska lämna in, men det är så mycket att göra och jag tror jag inte kan lämna in det i tid, och så här, och liksom börjar liksom förklara varför han inte kan göra läxan helt enkelt. Och Jack vet att den här studenten är väldigt duktig och så, att det inte är några problem, så här, att han skulle kunna säga direkt liksom, nej men det är lugnt, men han låter Robert ändå få babbla på så här. Men medan han sitter där och lyssnar på Robert, så plötsligt så är det som att Robert suddas bort i Jacks ögonfält. Liksom, det blir som att han försvinner på något vis. Och i hans ställe så ser Jack med sina ögon att det står pornografi i stora bokstäver. Och han blev väldigt förvånad och tänker, vad åt jag till frukost? Okay. För Robert var en så här superelev, mammas pojke liksom, jätteduktig så här. Så att Jack tänkte, men det finns ingen chans att han skulle hålla på med sånt liksom. Så att då tänker Jack så här, nej men jag ignorerar detta liksom. Det är bara jag som är tokig. Men så kommer ordet pornografi tillbaka liksom. Och det är liksom, han kan se det med sina ögon. Så då tänker han, men det här kanske är Gud som talar till mig. För då har Jack bett till Gud i flera månader att han skulle få höra hans röst. Att han skulle få profetiska budskap som han kunde dela med människor. Så att han sitter där och funderar om man ska liksom våga säga någonting. Han har ett skräckscenario framför sig där han liksom ser hur Robert springer ut därifrån och säger, Jack är en pervers gubbe som anklagar mig för att titta på porr, och så ser han sig själv komma till rektorn och rektorn frågar, jaha, och på vilken grund anklagar du Robert för att syssla med pornografi? Och Jack svarar, tja, jo, en typ syn. Och det här var alltså ett så här evangelikalt seminarium som inte ansåg att andens gåvor var i funktion efter apostlarnas tid. Så det var ganska kontroversiellt sådär. Men till slut så avbryter ändå Jack Roberts föreläsning om varför han inte ska göra läxan och säger, du, ursäkta att jag avbryter, men är det något som du brottas med i ditt liv? Och Robert säger, nej. Vad menar du? Nej, det var inget fortsätt. Okej. Och då tänker jag, jag bara tokig liksom, det ska jag aldrig göra om sådär. Men då kommer ordet pornografi tillbaka och blinkar det såhär. Bling, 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 bling. Så Jack frågar honom igen. Nej men du, är det säkert att det är ingen som du har problem med sådär? Men vad snackar du om? Vad är det du syftar på, säger Robert. Nej, det var inget så här. Nu börjar det bli lite så här
konstig situation liksom, och Robert ja, fortsätter lite demoligt i sin förklaring varför han inte ska göra läxan i tid så här. Men sen återkommer ordet pornografi igen. Så då skriver Jack att då bara liksom sa man rätt och slett. Du Robert, ja, are you into pornografi liksom? Och så skriver han att han såg omedelbart två saker bara när man tittar på Roberts ögon liksom. Först att han var beroende av pornografi, och det andra var att han skulle förneka det liksom. Så Jack sa, men du, innan du säger något så liksom, och så liksom förklarar han så här, ja men det är nämligen så här, jag tror att Gud har uppenbarat det här för mig, för jag liksom vet ingenting om dig liksom så. Men jag tror att Gud har talat till mig, och det gör han för att han vill hjälpa dig att bli fri från det här och liksom komma loss från det, och ja, vända om helt enkelt. Och då bryter Robert ihop och säger att han har väldigt svåra problem med pornografi. Så sen liksom, ja, snackar man om det och ber för det. Därefter så efter ett tag så kom Robert tillbaka till honom och sa att han har blivit en ny människa och beroendet har släppt. Och allt blev bra. Så. Det är liksom inledningshistorien. Sen har han massa sådana här historier. Han skrev bara några sidor senare om Jack blev ju pastor i Anaheim Vineyard, John Wimbers församling. Och när han var där så var det en kvinna som han kallade för Rhonda, om man uttalar det. Och hon hade haft mardrömmar varje natt liksom, ett rejält tag, eller i varje fall 3 månader ska jag. Och det är rätt jobbigt att ha mardrömmar liksom varje natt. Och hon hade liksom varit i kontakt med andra själavårdare där församlingen, och de hade av många olika orsaker kommit fram till det. Men det här har något demoniskt ursprung. Det liksom på något sätt har det koppling med en onande. Så att de frågade Jack om man kunde be för henne. Och det ville han förstås. Och medan han bad för henne så dök namnet Don upp i hans huvud hela tiden. Det liksom återkom om och om igen så här, Don. Så då frågade han, är det väl inte så att namnet Don säger något för dig liksom? Mm. Och då blev hon alldeles blek i ansiktet. Så Jack sa, ja, det verkar så. Och det verkar inte bra. Tror du kan tala om det? Nej, det tror jag inte, sa hon. Men så förklarade han, men jag tror att Gud vill uppenbara något här. Liksom Gud vill säga något och hjälpa dig. Så att hon kände fortfarande att nej, det här var liksom för mycket. Men alltså, ja, men du kan åtminstone liksom försöka berätta det för dem i din husgrupp. Hon sa, ja, jag ska försöka sådär. Så sa de hej då. Men, ja. Sen fick han då förklara sig från hemgruppsledaren. När de hade pratat med henne. Att det var en man som hette Don. Som hon och några tjejkompisar till henne hade gått eller kommit hem till, för liksom han var hade liksom bjudit hem dem till sig när de var ute och festa. Så de var där och de drack massa alkohol, och efter ett tag så
utsatte han dem för riktigt hemska grejer. Och det var precis 3 månader innan. Så det var liksom samtidigt, alltså samma natt sen så började de här mardrömmen. Mm. Och det visade sig dessutom att den här Don var involverad i det okulta. Mm. Så att ja, de hittade en röd tråd där. Och så fick de be för det specifikt och bryta det. Mm. Och därefter så upphörde morgon. Mm. Ja. Och det, ja. Alla dessa historier visar verkligen på profetians betydelse och vikt. Och min favorithistoria. Det är i kapitel 5. Och återigen, när han, Jack då, jobbade i Anaheim, så var det han och en gubbe till som är väldigt profetisk. Han skriver inte vad han heter. Det spelar inte så mycket då. Hej Christer. Jag läser från denna bok. Jack Deere, känner du till honom, Christer? Ja, i vilket fall. Det var den här, alltså, Jack och den andra profetiska snubben. De gick till barnens gudstjänst. Alltså, det var liksom söndagsskoleaktigt för 10-12-åringar. Det är en rätt stor församling, så bara den åldersgruppen innefattar 150-200 personer. Men de besökte den gudstjänsten för att de liksom ville variera sig lite och inte bara vara på vuxengudstjänsten. Så tänkte de, ja men nu kan de liksom ställa roliga frågor till pastorn liksom. Eftersom Jack var pastor. Så att han sa, ja nu får ni ställa vilka frågor ni vill. Om Gud och Bibeln och hur det är att vara pastor och sådär. Ja, och då räcker första ungen upp handen och säger, pastorn, varför händer dåliga saker till bra människor liksom? Varför är det så att människor som älskar Gud upplever dumma saker? Tja, han skriver, jag mumlar fram något slags svar om att Gud inte vill ha robotar, utan han vill ha vänner med frihet och värdighet. Men det imponerar inte särskilt på barnen. De såg lite uttråkade ut. Och sen räcker en annan unge upp handen så här. Pastorn, varför skapar Gud djävulen? Tänkte Jack. Ja. Återigen så mumlar han och svarar om att Gud inte vill ha robotar, men utan vänner som har frihet och värdighet. Så men nu såg ungarna ännu mer uttråkade ut. Och sen pågick det i 45 minuter och han skrev att han började fundera på om det var så att en demon från helvetet hade smugglat in en lista på alla olösta teologiska problem de senaste 2000 åren och gett dem till de här barnen. De har utsatt dem för sjukt svåra frågor alltså. Mm. Och han liksom, han blev grillad liksom. Mm. Så när det har gått 45 minuter så vände han sig till sin kollega, den profetiska personen, och frågade så här, du, vi kanske går över till prophetic session, liksom. Är det något här uppenbart för dig? Ja, det är det. Skönt, säger Jack. Ja. Då säger den här mannen, här har han uppenbarat saker om den där tjejen och den där killen. Och den där damen, och den sist nämnde var då söndagsskoleläraren. Ja. Så han började med att titta på den lilla flickan som han hade pekat på först. Och sa, hej, vad heter du? Och sa att hon hette Julie. Amerikanska för Julia. Mm. Och då förklarade då den här mannen, Julie, medan Jack
satt där och snackade. Och ni ställde frågor till honom. Så såg jag en syn av dig. Det var tisdag kväll. Det vill säga 5 kvällar sedan. Du gick in i ditt sovrum. Stängde dörren. Och du grät. Du tittade upp mot himlen och du sa: Gud, älskar du mig verkligen? Jag måste få veta, älskar du mig verkligen? Gud sa inte något till dig den tisdag kvällen, Julie. Men han har sänt mig hit nu ikväll. För att berätta för dig att han älskar dig. Han älskar dig så mycket. Och han sa också till mig att jag skulle säga till dig att de problem som händer runt omkring dig i din familj inte är ditt fel. Han sa inte om man skulle förändra, lösa problemen. Men han vill att du ska veta att du är inte orsaken till problemen. Och sen sa han något om de andra två, men det har jag inte skrivit ner, utan han fokuserar på den här tjejen. Och efter att det hela var över, då sa Jack till att de här tre personerna fick komma. För fråga, ja? När han sa det här till den här flickan, fick alla höra det eller sa han det i enskilt till henne? Han sa det inför alla. Inför alla, ja. Precis. Men sen så tog de in de här i en rum för att, som Jack beskriver det, se till att det inte har blivit något missförstånd, liksom reda ut saker och ting, som pratade igenom det sådär. För det är både positiva och negativa aspekter av att dela ett ord profetiskt. Man bör alltid söka vad Herren vill i en given situation. För när det blir uppenbart för de andra 200 som sitter där, och det skriver Jack också, att Gud har stenkoll på en person, så inser de att han finns, att han har stenkoll på oss alla. Och förhoppningsvis också att han älskar alla, inte bara Julie. Det blir liksom mycket positiva aspekter. Däremot om man delar ett ord som kanske är väldigt känsligt inför alla, så kan det bli lite negativa aspekter också, som man måste nog söka vad Gud vill. Men i vilket fall, han samlar ihop dem sen efteråt. Och så frågar han då till den här tjejen: var det så att i tisdags kväll, när du var du då i ditt sovrum och grät du och frågade Gud om han älskar dig? Ja, svarar hon, Julie. Och sen utifrån det den här mannen sa, så drog Jack sina egna slutledningar. Så här, är det så att dina föräldrar bråkar, att de tänker skilja sig? Ja. Och så frågar Jack: tror du att det är ditt fel? Och då säger hon med ett stort leende: inte längre. Och så skriver han så här: när jag gick ut från kyrkan den kvällen, så tänkte jag: vem i hela världen kan vända sig mot det profetiska? Och varför skulle någon inte vilja att Herrens röst ska tala på det här sättet i kyrkan? Och sen han skriver också att alltså, hans, Jacks pappa begick självmord när Jack var 12 år. Och han skriver det liksom, det är en ganska inte skilsmässa på det sättet, men du fortfarande kan ge samma effekter, fast värre antagligen, när liksom ena föräldern bara liksom bestämmer sig för att ta sitt liv. Så han har ju gått omkring och tänkt liksom: var det mitt fel liksom? Om jag hade varit snällare mot pappa, skulle det liksom förändrats så här. Och nu utifrån det han var med om där, när den här tjejen då
Julie gått runt och tänkt så här, mina föräldrar tänker skilja sig och det är mitt fel. Och hur detta på ett helt fantastiskt sätt bryts. När Gud kommer och säger, det är inget, inte ditt fel, jag älskar dig. Och här får jag börja med att få dela en sista Jesus-historia från den här boken. Alltså han, Jack tänkte väldigt, väldigt länge och funderade så här. Om hans pappa var i himlen eller om han inte var i himlen. För att han var inte alls säker. Han visste ju att mord är en synd i Bibeln. Och det inkluderar förstås självmord. Det är mot Guds vilja. Och han funderar liksom på vad det innebär för hans pappas öde i livet efter detta liksom. Men så upplevde han något väldigt fantastiskt. Det var ju slutet på 80-talet, på 90-talet någonting. När det var en konferens i Kansas City, som då hette Metro Vineyard Christian Fellowship. Där hade de en konferens om det profetiska, surprise. Som man hela tiden snackade om på den här tiden. Och där var en man som hette Paul Kane. Och Paul Kane och Jack är goda vänner, så Jack nämner Paul många gånger i den här boken. Och Paul är väldigt profetisk, han med. Så att då efter att han hade haft en predikan, så började han helt enkelt dela profetiska ord, som det brukar se ut. Så det var några i publiken liksom, som man pekar på liksom, jag upplever att Gud säger det här och det här. Och sen vänder han sig till sin vän Jack. Jag frågar, kan du stå upp? Okej, okay, då ställer sig Jack upp. Och säger Paul, jag har haft en syn av din mamma nu här på eftermiddagen. Hennes namn är Wanda Jean. Och din pappas namn är Joel Clifford. Och när jag såg din pappa, då var han i himlen. Och han var liksom ansikte mot ansikte med Herren Jesus. Och Herren visar mig att innan din far dog, så precis som Abraham, så trodde han på Gud. Och Herren räknade det som rättfärdighet för honom. Och det som Jack var rätt chockad över, det var att det inte fanns något sätt som Paul kunde ha vetat hans föräldrars riktiga namn. Därför de använde aldrig deras namn. Han skrev att mamma hatar namnet Wanda. Det är den här fisken. Ja. Så hon använde bara namnet Jean. Det var liksom det som hon använde hela tiden. Så här. Och inte ens i familjen så sa hon annat än Jean. Liksom, än mindre utanför familjen. Alla sa Jean så. Pappan då, som hette Joel Clifford, han kallade sig själv för Jack. Så, en för alla. Och det var liksom därför som Jack fick namnet Jack. För att pappan hette Jack. Liksom. Så det var... blev då den här lilla Jack väldigt fascinerad över. Och var en sån enorm trygghet. Men sen undrar jag så här, men det var ett par år efter att pappa tog självmord, så han verkligen gick omkring. Nej, det var inte då. För han blev kristen när han var 17. Just det. Så när pappan gick självmord, då hade han ingen anledning att spekulera kring om han var i himlen eller helvete. För då var han inte ens kristen. Men sen efter han blev kristen, då gick han runt och fundera på det jättemycket. Liksom. Mm. Men sen har han liksom lagt det där på is. Han har inte funderat särskilt mycket över det. Alls. Eller inte tänkt på det alls. Liksom.
Men nu liksom så kom det här som nästan en blick från klar himmel. Så, så han frågade Paul några veckor senare varför Herren uppenbara det här för honom då, när han inte tänkte på det. Och Paul sa någonting om att det här hade liksom fött en bitterhet i Jacks hjärta. Det här hela tiden, alltså att han inte visste att han var så rädd och osäker och så här. Det skapade liksom ett inre sår. Sen vet jag inte om Paul svarar på varför det inte kom tidigare. Men han sa liksom att den här bitterheten behövde Jack bli av med nu. Och det var faktiskt något som han hade bett om. Liksom. Han märkte att han kunde vara rätt så här. Vad säger man? Joel, harsh på svenska. Hård? Ja, hård mot andra människor liksom. Okej. Okay. Sträng så här. Mm, sträng. Och han liksom bett att Gud skulle ta bort det. Så att det, ja, det är rätt irriterande och så där. Och sen efter då att han fick det här glädjebeskedet från Herren så var det också något som hände i hans hjärta som gjorde att han kunde vara lite snällare mot människor. Mm. Ja. Mm. Men ja, det är så många Jesus-historier i den här boken. Mm. För Jesus lever. Mm. Mm. Yes. Grymt. Mm.